Du lyssnar till Expo Radio. Vi ska vara med om del två av en minneskonsert för Ragnar Sundqvist och Sven Hylén. Och det här programmet görs i samverkan med Peters dragspelsservice och Nygammalt i Norden. Då lämnar jag över till programvärden Tord Sölvesson. Tack så mycket Jan. Och som han sa Jan, att nu drar vi igång med andra delen i denna minneskonsert till Sundqvist och Hylén. Vi är alltså inne på teknologen. Vi har lite otur med vädret idag, men vi har fyllt denna logo och det är vi jätteglada för. Nu när vi börjar så tänkte jag, Kenneth Andersson, kom fram. Vi har alltså Kenneth som representerar VDF. Vi har Mats Hedman som representerar Export och Jan Olsson som representerar radio. Och Kenneth, vi måste ha en liten lägesrapport så här. Du och jag är ju numera rätt så tv-kändisar också. Jag såg dig alltid tv där. Ja, fint program. Ha, allt flyter på bra? Ja, jag tycker det flyter på väldigt, väldigt bra. Men tyvärr så är det ju vädrets makter inte med oss just idag. Men veckan här för övrigt har varit helt fantastisk. Men vi tror att eftermiddagen blir kanonbra. Och jag är jätteglad att det är så mycket gäster. Både beläggningen på campingen och som kommer in på hembygdsgården. Tusen tack ska ni ha för att ni kommer hit. Jättetrevligt. Tack! Ja, sen har vi då vår så kallade VIP-soffa här framme. Och Leffe Jonsson är ju en av experterna idag. Och han har nu satt på sig sitt fina dragspel. Och jämte sig har han Fredrik. Och bakom är Olle och Lotta. Och de ska alldeles strax få spela. Men jag tänkte, den andra gästen vi har här är ju ingen mindre än Peter Forsell. Vi går vidare i handlingen. Sundqvist, han komponerade mycket och det gjorde även Hylén. Vilka mängder rör det sig om i, när det gäller noter och låtar? Ungefär sådär mellan tumme och pekfinger. Ja, jag har inte liksom exakta siffror, men ska man kunna gissa det? För att det kan vara uppåt en 400 inspelningar. 500 till och med. Mm. 60-tal kompositioner. Ja. Det var väl det att Sundqvist, men jag brukar säga att Sundqvist han komponerade virtuos gammeldans. Det kan man ju säga. Alltså det krävde sin man alltså för att lära sig det. Hur började ditt Sundqvist-intresse, Peter? För jag vet att du är ju en mästare på detta. Jag är så gammal så jag nästan glömt bort det. Men det kom ju tidigt in. Det var ju förknippningar till Kalle Julebo framförallt och så kom man ju i kontakt med den musiken och det var väl även återkopplingen mot Frusini, vilket Sundqvist spelade en hel del av också. Så att det är ju alla de där som vi alla spelar, Hästra och Hoppsan och Glädjehopp och Raggiana Araba. Och han komponerade ju friskt på något sätt. Och det var väl integrerat med hans spelstil som var väldigt liksom hurtig och alla bergskak. Och man var ju fast direkt i den där musiken. Ja, så är det. Och nu så ska vi ha någonting. Leffe Hjelma, Ragging the Scale, så var det. Är det en Sundqvist komposition eller är det något annat? Nej, det är en traditionell jazzmelodi från det glada 10-talet, Ragging the Scale. Men den här gjorde ju Sundqvist och Hylén otroligt populära. Ni ska tänka på att Sundqvist och Hylén var ju vid den här tidpunkten, slutet 20-talet, 30-talet, dåtidens popartister. De var hur stora som helst. Alla skulle höra Sundqvist och Hylén. Så att det är ungefär som ni skulle se Michael Jackson eller någon liknande idag. Du, då ska det bli härligt. Då ska vi flytta oss tillbaka till det storhetstid och lyssna på er, mina herrar. Ragging the Scale, varsågoda. Thank you.
Jajamän, Leffe Jonsson, Fredrik Johansson, Lotta och Rolle. Tack så mycket. Ragnar's Game. Ja, du, menar vi inväntar Leffe här. Deras samarbete då, Hylén och Sundqvist, de var enormt stora och turnerade i ganska många år tillsammans. Hur länge ungefär turnerade de? Det var ju under merparten av 30-talet, då pratade vi ungefär 10 år då. Sen så gick man lite olika vägar, man gjorde lite egna projekt och en del soloinspelningar. Och kontakten kom väl runt 1944 va? Där man spelade in de här fantastiska skivorna med Eko, Mazurka och Aftonbris och så vidare. Deras samarbete då, men lite dramatiskt, de skildes de som vänner, eller hur upphörde turnerandet tillsammans? Ja, alltså de var väl vänner fortfarande, men de hade lite olika. Sven var ju lite mer festprisse och var lite mer bohemisk. Hade ju inte alltid ett dragspel när de skulle ut och spela, utan det fick man åka och hämta på pantbanken, eller annars fick man åka till amerikanska dragspelcentralen som Ragge ägde och hämta ett spel där. Om ni tittar på bilder på Sundqvist och Hylén så har de nästan aldrig samma dragspel, och det beror ju på att de var tvungna att åka och hämta på fabriken eller på pantbanken. Ragge däremot var ju en väldigt ordningsam person, affärsman och nykterist. Och det kan man väl säga att det var inte den andra. Nej, så. Hur länge har vi något åtal på hur länge de turnerade tillsammans? Eller när brytningen kom? Alltså man gör ju de första inspelningarna 1927 då, som duetter. Och det pågår fram till 36. Sen spelar ju Sven ganska mycket med den här pianodragspelskvartetten. Och han spelar mycket, turnerar en del med Ivan Telmé, och så spelar han mycket tillsammans med en herre som heter Nisse Lind. Ja, han hade ju också en dansorkester där han hade en känd sångare som var med, som hette Rolf Björling. Det var sonen till Jussi. Så han var ju ute mycket på varsitt då. Och Ragge hade ju ganska mycket med sin affär att göra då. Han hade ju startat den här amerikanska dragspelcentralen. Så att den firman, med, man sålde dragspel, man sålde noter, och sedermera så startar man ju tillverkning också av dragspelen. De berömda Ragge Special. Ja, jag tänkte vi skulle botanisera lite det här med spelen och Ragge Special här om en stund. Vi har en speciell gäst som kommer här om ett tag som kan det mesta om detta. Ja, då är det Bejron Hultman. Vad roligt att se dig igen på scenen. Alltså vi använder dig flitigt för vi tycker du är så bra helt enkelt. Och nu den här gången ska du få spela, inte som duettpar utan som solo. Och då blir det Liv och Lust, fick jag anteckningarna här. Då säger jag tillsammans med Anders och Annika och Bejron, varsågoda, Liv och Lust. Thank you.
man. Och nu kommer han få hjälp på scenen här av Petra igen. Han kommer och sätter sig. Och om en stund ska vi få höra dessa herrar spela igen. Om vi kommer in lite på det med dragspelet. Alltså, Ragge Special är ju ett klassiskt dragspelsmärke. Och det utvecklade Ragge helt och hållet. Men du sa, Leif, det hade föregått av att han sålde... Det var inte direkt, utan det kom efterhand det här med att de började tillverka spel. Hur var det i historieordningen där? Den som känner sig manad. Ja, vi kan ta lite var då. Alltså, när han var borta i USA, Ragge, så insåg han ju att där hade man ju bättre dragspel än vad man hade hemma här. Så han tog ju med sig spel hit av olika fabrikat. Och då började han ju ganska snart importera till Sverige här. I början så var det Excelsior och Piatanesi som han tog in då. Och sen så övergick ju det där i Ballone Burini, som var en italiensk firma. Det där var ju de spelen som han satte sitt namn på. Men i mitten på 30-talet, 37, så startade han ju fabrik i Stockholm. Ja, vi kan ju berätta, Peter Kjär, du måste berätta om när han skulle ha arbetare till sin fabrik. Ja, Ragge visste ju att han behövde ju duktiga instrumentmakare. Var finns det där? Jo, i Älvdalen finns det ju en fabrik som heter Hagströms. Ragge åker alltså följaktligen till Älvdalen. Har ni varit i Älvdalen så vet ni att det är bara en enda lång gata i Älvdalen. Och där låg ju Hagströmsfabriken. Ragge åker dit, har en megafon på taket där han ropar ut sitt erbjudande. Välkomna att börja jobba på amerikanska dragspelcentralen i Stockholm. Bra betalt! Vad tror ni hände? Jo, då, många av de här männen som jobbade på Hagströmsfabriken, de hängde ju med. Sådana namn som Algot Bengtsson som sen byggde Bengtsdragspelen. Och med flera, Karl Andersson som hade Kora Coronafabriken, han hängde ju också med. Så många av de här stal han ju helt enkelt för Albin Hagström. Ja, det är otroligt. Det finns säkert jättemycket anekdoter. Du, Peter... Men hur gick det sen med Ferragi, det här med affärerna och fabriken? Det var väl inte så lyckat för honom till slut? Nej, det var ju inte det. Och det blev ju mer och mer konkurrens. Och faktiskt, Leif nämnde Algot Bengtsson, som tror jag var en stor konkurrent. Och en ganska stor anledning till att det gick sämre och sämre. Och på slutet där, vad pratar vi då? 47 ungefär, så var det konkurs ett faktum då, och det var det skivbolaget Cupol då, som köpte upp resterna, får man väl kalla det, och det var ju inga hyggliga spel som kom ut på slutet där. Man får nästan säga att det var sopor. Tyvärr. Ja, jo, men det har man hört talas om det, så var det. Nu ska vi i alla fall inte fördjupa oss i Sundqvists konkurs, utan nu ska vi fördjupa oss i hans musik här. Och nu är det Beiron och Peter. Om jag har rätt anteckningar så är det Karlebyvalsen. Och därefter får vi höra I gungan. Thank you.
Peter Liljedahl, Älv, Karlebyvalsen och I gungan. Det är så här att förra helgen så hände något alldeles speciellt jättetrevligt i Torsby. Och nu ska vi ta reda lite närmare på vad var det som hände i Torsby då förra helgen. Därför vill vi nu presentera Åge Snell. Applåder, applåder och jubel. Välkommen. Kom upp och sätt dig här. Varsågod. Ja, välkommen hit till Expo Timman. Tack, tack. Berätta nu då, får vi stilla vår nyfikenhet. Vad var det för speciellt som hände i Torsby då förra helgen? Ja, det var en invigning av ett museum som jag har byggt upp som handlar om Ragge Special och Ragnar Sundqvist. Men det är även många andra dragspelsmästare. Och det hölls ett seminarium och vi var hedrade av att ha Bo Gävert och Leffe Jonsson och många fantastiska spelmän tillsammans med många nördar som delade denna helg. Härligt. Du, det här, det var invigning på det här museet. För den intresserade, var någonstans ligger och hur kan man komma i kontakt för om man vill åka dit och titta? Ja, det är ett museum som inte kommer vara öppet dagligen dags, utan det är ett museum, ett inträdesmuseum som man bokar. Så man kan boka när som helst. Små som stora sällskap och alla hjärtligt välkomna. Du, ditt intresse och kunskap om just det själva spelet Ragge Special som du har, om man nu får säga, snöat in på väldeligen. Så kan man säga. Det började med att 2009 så hade jag, under hela mitt liv så hade jag drömt om dragspel. Och 2009 bestämde jag för att ta tag i det och leta efter ett speciellt sound, gamla dragspel. Och till sist så träffade jag på mäster Alf Ågedal som också blev min musikaliska inspiratör och väckte intresset för Ragge Special och Ragnar Sundqvist. Och där började samlandet som så småningom gick ganska bra och resulterade i att jag bestämde mig att detta får bli ett museum för att hylla dessa fantastiska herrar som inte har fått utrymme de behöver och dessutom fortsatt inspirera de unga. Ja, det är bra. Ge Roger en applåd. Det är ju såna människor behövs. Du, det här med Ragge Special, hur ser marknaden ut? Är det dammsugt eller kan man stöta på något exemplar som man lyfter en bit från golvet än? Ja, det händer ju att det dyker upp. Det är inte så många veckor sedan som det dyker upp ett faktiskt på Blocket som är den stora säljmarknaden i Sverige. Och där dök det upp faktiskt ett av Ragnar Sundqvists egna spel. Och det var inte många som noterade, men vi har ju en väldig entusiasm som har stått på scen här många gånger idag. Och det är ju Bejron Hultman och han är en sån som sitter och tittar på foto med lupp. Och han flög i taket likväl som jag. Ja, det är underbart. Du, nu undrar jag, är det så i programmet, jag blir lite osäker, att du hade med dig ett spel? Var det så då? Ja, det är så att det spel som Peter nu tar på sig här och som han har spelat på tidigare, det har tillhört Ragges brorsa Oskar Sundqvist då. Och det är från 1934 det spelet. Så då har vi alltså ett spel som har tillhört Oskar, sa du, Sundqvist. Ja. Och nu ska Peter spela på detta. Och han får till sin hjälp Robert Jensen. Välkommen. Ge Robert en applåd. Han fixar så det flyter på här också bakom. Ja, men du, tack så hemskt mycket Roger. Och är det något mer du vill säga om museet eller någonting innan vi släpper loss gabbarna? Nej, jag hoppas att det ska bli en knutpunkt för alla som vill inspireras av dragspel. Och jag tror att det är så att just de här gamla dragspelarna kan vara ett dragplåster och ett verktyg för att få ungdomar att spela, just för att många gånger så har de inte bara ett dragspel utan de är otroligt vackra. Jag kallar dem för smycken många gånger. Så jag hoppas att alla ska trivas och inspireras. Var hjärtligt välkomna alla. Tack så mycket. Och nu på detta spel då direkt från... Ja, man får en applåd till. Det är sådana entusiaster vi behöver. Då ska vi se, vad sa vi Peter? Vad blev det för melodi? Sommarminne 1911. Berätta om det. Det är ju en bra återkoppling till det Leif pratade om i början om när... Nu ska vi se, var det Oskar som kom hem, va? Hugo, jag blandade upp dem. Därav kom nog det sommarminnet när han var då i Amerika. Ganska hyggligt ovanlig polka faktiskt. Det ser vi fram emot. Varsågoda.
Robert Jensen, Peter Forsell och så Roland Brandt och Lotta på gitarren. Tack så hemskt mycket. Ja, det var sommarminnen 1911 det. Du, Leffe, alltså mannen, myten, legenden Sven Hyllén, alltså. Det var något speciellt med honom. Det här, om vi går fram lite i tiden, 1-3 så försvann han bara ifrån rampljuset. Ja, man kan ju säga så här att deras sista duetter som de spelade in var i 1944, Ragge och Sven. Sen gjorde de några radioprogram därefter, men inte några skivor. Sen gick deras vägar skilda. Och Sven, han var ju mycket för att spela koncertant musik alltså. Han gjorde ju jättefina konserter i början på 50-talet. Men det han upplevde var att det var ingen längre som ville lyssna på sån här musik. Det skulle vara modernare tongångar och ni vet rocken bara gjorde sitt intåg. Han kände sig lite oförstådd på det han höll på med. Han sa så här själv: det spelar ingen roll vad jag spelade, så var det ingen som var intresserad. Och då är det inte så kul. Så han drar sig tillbaks. Han träffar en dam där som han tillbringar dagarna med, och hon håller väl han lite i herrans tukt och förmaning, så att han blir svår att nå. Det är inte så många som träffar Sven längre, utan han bor med sin fru där på Baggensgatan i Gamla stan i Stockholm. Och då pratar vi, du kanske sa det, alltså vi pratar 50-tal här någonstans då när han drog sig tillbaka. Du, Ragge Sundqvist, Peter, 50-talet, han blev inte så gammal, Ragge, eller hur var det med det? Det var ju så här att han var väl född med en djur, om jag var rätt underrättad. Och den var han ju väldigt rädd om, där av måttlighet vad det gäller starka drycker och så vidare. Men det hjälpte inte till sist. Och året var 1951 i november, då var han endast 59 år gammal och gick undan. Idag har man säkert satt dialys på honom, men det fanns säkert inte då. Så att han gick ju undan alldeles för tidigt. Han höll jag på att säga, han slapp det här med gitarrvågen och rock'n'rollen, men det så, som Hyllén drabbades av. Det var många artister som fick det lite svårt där under den här tiden, för att det var, kom nya influenser. Men nu har vi igen på scenen Håvard Svenserud. Du får applåder, vet du, när jag kommer fram till det här. Håvard, nu har du inte Öyvind med dig, utan nu blir det ett solo. Ja, stämmer. Då ska vi spela vart vårt solonummer. Jag tänkte att jag ska inte spela något som jag skriver i verken av Sundqvist eller Hyllén, men jag kan spela något i dems on, om vi säger det sån. För ett av Sven Hylléns glansnummer på gramofon, det var den som vi kallar för
Hjärtets eko av Pietro Dairo, Mimikri Intermezzo. Så jag tänkte att jag skulle spela Mimikri av Pietro Dairo. Sven Hylenda. Tack, så vilken fin melodi. Varsågod. En av de melodier som Sven Hylén hade som riktigt dragplåster. Ja, från den ene till den andra giganten. Här kommer Öyvind Farmen under folkets jubel. Vad applåder han? Ja, Öyvind, vad får vi höra i andra avdelningen här? Ja, jag tänkte också gå lite på sidan av akkurat det de har skrevet. Ikke noe synd, Kristelle Hylén, men sträcker linjen över till Norge igen och en ja en sammanlignbar störrelse på en måte för norsk dragspelsmusik, så jag tänkte jag skulle ta nog Thoralf Tollefsen. Han var jo en generation eller drygt det efter Sundquist Hylén, men har haft en enorm betydning på samma måte på ja och hade en del av samma stilen men också strax lite längre, men liksom ja en norsk ekvivalent till Sundquist Hylén, så jag tänkte jag skulle ta Tollefsens Spitfire. Varsågod. Thank you.
Ingen Farmen. Tollesen Spitfire, en låt i Helene och Sundqvists stil, verkligen virtuosa nummer. Man blir så lycklig av sånt här alltså. Ja, mina herrar, kära publik, ni som är här, kan berätta för radiopubliken att vi är alltså i Teknologen, inte i Gropen i år, och vi har fyllt Teknologen, och tiden går ju som bara den, va? Så jag undrar, vi hinner ju bara skrapa på den berömda ytan när det gäller det här. Och jag tror det är väl du som nu ska upp på scen nu, Peter, tror jag. Ja visst, jag tar dig ner för då. Han var ju då, hade bara en djur och gick ur tiden. Hur var det med familj? Alltså sin egna familj? Ja, Ragges familj, det blev ju... I samband med den här konkursen så blev det också skilsmässa för honom, och det tog ju hårt på krafterna med Ragge. Han var till nedbruten och praktiskt taget bostadslös. Han hade inget eget dragspel heller. Det var riktigt på botten på slutet. Han fick ju något Joles Pelle-dragspel som han hade ett tag, och sen så hade han ju på slutet ett akkordia som han hade låtit göra ett nytt däck till där det stod Ragge special, men det var ju ett akkordia. Så han fick ju hjälp med mycket av grejerna, bland annat att fixa det här sista dragspelet. Så det var ju en herre som hette Komstedt som förbarmade sig mycket över Ragge. Och det var också han som gjorde de sista, absolut sista inspelningen med Ragge på trådbandspelare hemma hos honom. Och det var bara endast ett par veckor innan han gick bort. Men han hade en son, var det inte så? Jo, han hade en son som hette Ray Sundqvist. Och det här var ju en liten invecklad affär, för att det var ju ett adoptivbarn. Men det visade sig att det var ju en servitris som födde den här sonen på kaféet som Ragge och hans fru drev. Så det betyder ju att Ragge var ju pappan då. Det är klart att det varit lite kämpigt hemma när man skulle förklara det där. Men... Ray hette sonen, och tyvärr så skildes de när han endast var 3-4 år gammal, så att det har varit, och sen blev ju inte Ragge så gammal, han levde ju inte så länge till sen, så att, men Ray har ju levt ända fram till för några år sedan här, så att han är borta också nu. Jag hade förmånen att träffa honom någon gång faktiskt, och vi satt och pratade där, och jo, pappa byggde ju ett specialbyggt Ragge special till mig, sa han. Och så skulle jag lära mig att spela, men pappa hade inte tålamod, så jag fick gå hos Gösta Westerlund. Ja, men så kan det vara ibland. Ja, nu har vi det här fina spelet som Roger Snell har lånat ut till Peter Forsell. Ett äkta Sundqvist här. Och sen har vi ju med superkromatik, gissar jag att det måste... Ja, det är klart att du har superkromatik. Det är alltså Mikael Hultman och Peter Forsell på scen igen. Vad får vi höra, Mikael? Det blir morsans brudvals utav Ragge Sundqvist. Det låter bra. Varsågoda! We'll be right back.
Vad är det man säger? En Sundqvist melodi är det kläm ut i. Så är det. Tack så mycket, pojkar. Och välkommen tillbaka till soffan, Peter. Ja, som sagt var, tiden går, men Sven Hylén däremot, han blev ju ganska gammal, var det inte så? Jo, han levde ända fram till april 1988. Men han var ju väldigt skygg då. Det var väl så att frun där, hon höll ju honom lite hårt. Det hade väl kanske kunnat gå tokigt annars om han hade varit ute, men frågan om det var roligt att vara så skygg borta. Det var någon som sa att Sven Hylén, han är verkligen skygg. Det är så att Greta Garbo framstår som rena sällskapsmänniskan. Då kan ni förstå hur det var. Så det var ju ända fram från början på 50-talet och till 1985 så var det i princip ingen som fick träffa honom. Men då hamnade han på ett sjukhem och Bo Gävert som jag pratat om, han hade ju försökt i alla år att få kontakt med Sven Hylén för han ville ta lektioner utav honom. Men han blev nekad hela tiden. Men då 1985 så träffade han faktiskt Sven och då var han på sjukhus. Men vid första besöket så de fann varann ganska direkt och det medförde att de kom på en marsch där och då säger Sven, du, vad är det här för en marsch? Ja, det slutade med att Sven spelade på täcket med fingrarna och så sjöng Bo Gävert och Sven Hylén, The Accordionist. Det är lite kuriosa. Men vad man vet så hade inte Sven några egna barn eller så. Det har inte jag faktiskt koll på, men jag tror inte det, va? Inte vad man vet ju aldrig, men så är det. Ja, just det. Ja, som sagt, vi ska hinna med ett par punkter till. Och nu har vi fått in Johan Sandgren och Beijon Hultman igen, tillsammans med Anders och Annika på kompet. Och Johan, vad får vi höra den här gången? Ja, den heter tydligen Petter Polka. En inspelning jag har hittat. Och det är Ragge Sundqvist detta? Jag tror det, jag kan inte historiken bakom den där, men... Ja, Peter, spelar inte du Petter Polka uppe i Östersund på en Fonsini-afton för många, många år sedan? Och det är en Sundqvist, va? Det är ju roligt för att den där spelade jag när vi hade 100-årsjubileet här i gropen för Ragnar Sundqvist. Då var det Petter Polka och nu får vi den igen här. Kanon. Varsågoda! We'll be right back.
Tack så mycket. Tack, tack. Ja, mina damer och herrar, det är alltså Expo-timmen, Expo-radion som sänder det här minnesprogrammet om Sundqvist och Hylén. Om vi hinner ju bara ta och skapa lite på ytan. Och tiden går så fort och vi blir lite stressade med att vi var här in idag, Jan Olsson. Men vi hinner med ett par melodier till, va, innan vi tackar för oss. Ja, jag tror vi hinner ett inslag till och sen ett allspel. Låter bra. De som inte vet om det, Jan, han sänder ju radio. Säg bara något kort om dina radiosändningar. Ja, det kommer ett program till den första i varje månad. Och det kan man höra på våran hemsida då, eller på Facebook och YouTube och sådär. Så att det här kommer att sändas någon gång i höst. Det är inte bestämt riktigt än, men det ser ni på nätet. Ge Jan en applåd, han lägger ner sånt arbete. Nu har vi Leffe på scenen och så Fredrik är också ett känt och välmeriterat duettpar. Och du sa det att ni spelar på just Ragge Special, bägge två. Jajamän, mitt är från 1932 här under glansperioden. Och vet du hur gammalt ditt är ungefär? Nej, jag vet faktiskt inte riktigt, men vad kan man gissa på? 36. Det är mitten på 30-talet. Vad får vi höra? Vi ska spela en låt som Ragge och Sven spelade in i Berlin 1931. Den heter Clownernas dans. Varsågoda. We'll be right back.
Leif Jonsson och Fredrik Johansson. Tack så mycket. Ja, mina damer och herrar, tiden går ju som vanligt väldigt alldeles för fort. Vi har ju bara hunnit skapa lite på ytan, men jag vill tacka våra gäster här framme, Peter, för din kunskap, och Leffe med sin kunskap. Ge dem här en applåd som har hjälpt till det här som vi får genomföra. Och det var ju snabba logistiska beslut, och de som har hjälpt till mycket med detta är Jonny Svensson här, och vi har Ternfors, Henrik och Robert Jensen bland annat som har sett till att det har fungerat. Ge dem en applåd också, för det är mycket bakom. Och så alla våra fina musikanter och fina kompmusikanter, ingen nämnd, ingen glömd eller vad man nu säger, så är det. Ja, kom fram, Peter och Robert och allihop, kom fram. Ja, de är så tjusiga alltså. Alltså dragspelen. Som avslutning så vill jag tacka er, kära publik, för ni har tagit er tiden att komma hit. Och vi är inne på lördagen idag i Ransäter. Det är snart slut. Nej, det går så fort tiden så. Men vi ska avsluta här i alla fall. Och då tar vi ett allspel. Vi började med Shinka Basara ju. Det är ju hans kända marsch, Sundqvist marsch. Och nu tar vi bågskytten, tror jag, Peter. Ja, varsågoda. Jag har varit med om del två av minneskonserten för Ragnar Sundqvist och Sven Hylén. Medverkande var förutom programvärden Tord Sölvesson, P.
Peter Forsell, Leffe Jonsson, Fredrik Johansson, Roland Brandt, Lotta Rehn, Beiron Hultman, Anders Nilsson, Annika Bengtsson, Peter Liljedahl, Roger Snell, Robert Jensen, Håvard Svensrud, Öyvind Farmen, Mikael Hultman och Johan Sandgren. Det här programmet görs i samverkan med Peters dragspelservice och tidningen Nygammalt i Norden. Tack för den här gången. Det var allt från teknologen i Ransäter, men Exporadion är tillbaka om en månad. Allra sist kommer här ett par inlägg ifrån Expo-studion. Vi har ju lottat ut abonnemang på tidningen Nygammalt i Norden hela 2017 och nu blir det sista dragningen för i år. Då ska vi se, fortfarande finns det lotter kvar i min gamla kaffeburk. Jaha, det blev Västmanland den här gången. Leif Holmberg i Hällefors. Grattis, ett helårsabonnemang på Nygammalt i Norden. I nästa program i januari, då får vi träffa Kjell Oppsal från Norils musik i Örskog i Norge. Kjell kommer att ha en trave CD med sig med dragspelsmusik som Norils har producerat under åren.